Välkommen tillbaka igen då det är Nick och eh, Som ni ser här nu så har vi den sista eh, genomgången för kapitel 1. Kan du dela med 3 så står eh, där. Självaste boken är ju M matematik 1a skriven bland annat av Holmström. Det är den som jag använder för den här genomgången. Så sidan 19 till 20 och uppgifterna som ska, du ska göra efter det här är 1076 till 1084. Som du ser där också efter det här så är det jättebra om du går tillbaka till sidan 21 och gör en sammanfattning, läsa sammanfattning och göra de blandade uppgifterna i sidan 22 till 24 och sen testa dig om du kan dem redan. Då är det bra att göra så. Okay, vi ska titta på, kan du dela med 3? Men innan vi ska svara på den här frågan, så vi ska titta när kan vi dela ett tal? Så, det vet du redan om ett tal slutar med jämnt tal till exempel det slutar med 2, 4, 6, 8 och sen även med 0 om det slutar med 0. Då är det man kan dividera det här med 2. Okay? Så alla jämtal kan man dividera med 2. Och sen om, du har, om det slutar med 0 och 5, då naturligtvis du kan du dividera det med 5. Men 3 är lite knäppigt. Hur, kan, hur vet jag att till exempel jag har 1, 0, 4? Hur vet jag om den här kan jag dividera med 3 eller inte? Men här kan jag dividera med två, det vet jag redan. Varför det? Därför att det är ett okay. Men eh, vad ska man göra då när man vill veta om det är eh, man kan mm. dividera med tre? Det kan du göra är att du ska ta siffersumma, heter den. Du ska addera alla siffror i talet, så ett, plus 1 plus 0 plus 4, det är ju 6. Om, om, om summan, alltså siffersumman kan man dela med 3, det betyder hela talet man kan dividera med 3. 759 till exempel, kan man dividera det med 3. Så tittar vi 7 plus 5 plus 9, så har vi 12 plus 9, det är ju 21, det går att dividera 21 med 3, alltså 21 går i treans multiplikationsabell, äh, så det går att dividera 259 med 3. Okay. så kom ihåg det, för att testa om man kan dividera det med 3, så gör man med siffersumman. Och en del också, är att jag har nämnt det innan i första, första, första um, genomgången som jag har gjort, är ju alla tal är ju faktorer. Okej, okay? så till exempel jag har använt 12, då kan vi använda eh, 12 multiplicera med 1 eller 6 multiplicera med 2 eller 4 multiplicera med 3 eller 2 multiplicera med 2 multiplicera med 3. Dessa kan man säga att man kan dela upp talen genom att faktorisera. Okay? så det betyder 12 kan man dela med 12 och 1. Så 12 dividerar med 12 det är 1 eller 12 dividerar med 1 är 12. 12 också kan man dela med 6. 12 kan dela med 2 också. Eller 12 kan dela med 4 och 12 kan vi dela med 3. Genom att använda Uh, dela upp ett tal med faktorisering, du ser då vilka tal som man kan dela med uh, det självaste produkten eller talet. Uh, den här nära den kallas för primfaktorer. Så Pratar man det om prim, så frågan är vad är en primtal? Jag brukar säga att primtal och sammansatta tal. Om du har förstått sammansatta, sammansatta. Om, om man förstår sammansatta, då fattar man också eh, primtal. Då ska vi titta på talen då. Okej, okay? så till exempel jag skriver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sen vi har 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Den som vi ska titta nu är primtal är talen som man kan dividera med sig själv och ett. Okay? Alla primtal kan du bara dividera med sig själv och ett. Okay? Så, hur, hur vet vi det? Nu ska vi titta på. Det ska vi titta på dessa tal som jag har skrivit nu då. Eh, till exempel ett. 1 är väldigt speciellt, det är varken primtal eller uh, sammansatta tal så vi tar bort den. Och 2, om vi tänker på 2, vi kan bara dividera 2 med 2, alltså med sig själv, och 1. Så den här är en primtal. Och sen 3, tittar vi på 3 så har vi 3 och 1, alltså med sig själv och 1, så det här är också en primtal. Däremot 4, det kan vi inte därför att fyra till exempel, vi kan multiplicera, vi kan faktorisera 4 och ett och sen vi har 2 och 2. Så förutom med sig själv och ett vi kan också multiplicera, dividera med två. så det går inte. Så alla nu som är eh, jämtal här, de är sammansatta tal, alla dessa. 28 och sen 30 och sen tittar vi på alla som slutar med 5 och 0 är också sammansatta. Därför att vi kan dividera dem med 5. Och sen alla som man kan dividera med 3, alltså 9 till exempel. Och sen vi har också, ja oh, det är nästan, alltså 21, alltså 2 plus 1 är ju 3 så det går att dividera det med 3 eh, och sen vi har 27. Så det bara de som är kvar nu är vad vi kallar för primtal. Därför att vi kan bara dividera dem med sig själv och 1. Okej, okay? prova. Så 29 till exempel, det är bara 29 gånger 1, inget annat. Så det är primtal. So, jag hopas att du har lärt dig om primtal och sammansatta tal i den här genomgången. Och, som sagt, du ska gå tillbaka till sidan 19-20 och sen läsa eh, sammanfattning och så göra blandade uppgifter och sen test 1 sa att du vet om du har lärt dig mycket for kapitel 1. So, vi ses i kapitel 2. Hej då.